Här är kvällspasset, torsdag den 1 juni. Ikväll har vi Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson som gäst här i studion. Och jag tänker fråga honom varför Sverige fortsätter dela ut mängder av uppehållstillstånd och medborgarskap. Men också hur hans vision för ett framtida Sverige ser ut. Välkomna! Välkomna till kvällspasset och välkommen Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Du, jag tänkte att vi börjar med den opinionsmätning som kom idag. Statistiska centralbyråns halvårsvisa undersökning då om svenskarnas partisympatier. Och man brukar säga att den har lite större tyngd eftersom de har kanske större underlag. Och jag tror vi har en bild på den här på en gång. Ja. Och småpartierna minskar ju generellt, men de stora partierna där ni nu finns, det ligger Moderaterna på 19, minskar marginellt, det går inte ens att mäta statistiskt. Sverigedemokraterna 18,0 och Socialdemokraterna 38. Vad säger du om att ni ligger på 18,0? Ni har minskat 0,2 på ett halvår då sedan den förra, och även där ligger ju inom felmarginalen. Ja, är det stabilt eller vad tänker du? Det känns väldigt stabilt, gör det. Alltså det är väl ganska rimligt efter ett val och vi vet att många av våra väljare, vi tog en del väljare från soffan, de syns inte här. Det var väl det som gjorde att vi ökade från ungefär de här nivåerna till över 20% i valet. Så att jag är väldigt glad för att vi ligger kvar här trots liksom allt det som har varit sedan valet. Och, det tar ju tid att leverera och det frustrationen är ju uppenbar liksom hos väljarna. Och trots den frustrationen så verkar väljarna förstå att det tar tid att städa upp efter Socialdemokraternas 8 år. Mm. Vad säger de om Socialdemokraternas tillväxt då? För det är de enda som har ökat rejält här. Ja. Vad tänker du här? Ja, det är helt obegripligt egentligen. Mm. Å andra sidan så det finns ju ingen politik, det finns ingen substans i de här siffrorna. Utan det är ju ren luft som jag bedömer det. De har ingen egen politik utan hela deras liksom halvår sedan regeringen tillträdde har ju gått ut på att kritisera och inte presentera någonting eget. Så att det där kommer ju inte att hålla. Framförallt inte ska jag säga när. Nu tar det tid, vi har liksom en startsträcka här nu, men när leveransen börjar komma och när människor i allmänhet börjar se skillnad på riktigt i både plånboken och när de ska tanka sin bil eller för den delen tryggheten. Ja. Det är när vi väl levererar då kommer de här siffrorna att jämna ut sig, det är jag helt övertygad om. Mm. Jag tänker direkt spontant när du säger leverera, då är det ju en sak att era förslag då som finns i Tidöavtalet kommer på plats, de implementeras, sen har vi effekten av det. Ja, och det kan ju dröja. Ja. Det jag tror att man ska förvänta sig av den här mandatperioden är väl kanske inte att liksom, ja, paradigmskiftet kommer på plats. Men däremot så är ett paradigmskifte som vi har pratat väldigt mycket om, det handlar ju framförallt om att vända skutan. Att vända utvecklingen och att vi har en helt annan syn än liksom gamla styren på viktiga saker, viktiga områden. Kriminalpolitiken, migrationen, integrationen, energipolitiken, skolan. Och det kommer att märkas skillnad. Sen är det inte omöjligt, snarare sannolikt, att det kanske till och med när det gäller kriminaliteten till exempel, att det till och med blir värre innan det blir bättre. Mm. Men jag är väldigt hoppfull och som sagt, jag tycker att man ska inte utvärdera liksom ett regeringsunderlag efter 6 månader, utan vi har ändå 4 år på oss att leverera. Ja, just. Du, apropå Socialdemokraterna så är det uppenbart att deras nya mantra är ju att Sverigedemokraterna och den borgerliga regeringen gör kanske rätt som skärper straffen, det säger de i alla fall. Men ni gör för lite i det förebyggande arbetet när det gäller gängkriminaliteten. Mm. Ni bryr er inte om att stoppa nyrekryteringen. Det verkar vara deras sätt att försöka liksom skilja sig från er. Mm. Och vi ska se här vad Magdalena Andersson sa igår onsdag när hon talade på Järvaveckan. De verkar ju bara se halva problemet och har därför bara halva lösningen. Och det är bakgrunden av det som jag och Teresa Cavallo presenterar en granskning av SD och regeringens brister när det gäller politik just för att stoppa nyrekryteringen. Och det vi ser är ju att det brottsförebyggande arbetet har tvärnitat. Det handlar inte minst om att kommunen inte har de resurser som krävs för att prioritera det arbetet. Det handlar om åtgärdsprogram som inte genomförs, utredning om bostadssegregation som läggs ned utan nya åtgärder på plats, satsning på etableringsjobb som ännu inte kommer på plats,
Och det handlar ju om att varken kommuner eller människor får det stöd som krävs i de ekonomiskt tuffa tiderna. Ja, ni ser bara halva problemet i mig också. Vad säger du om det här? Ja, men det där har ju liksom legat till grund för regeringens politik i 8 år. Hela den synen. Att man ska fokusera på det förebyggande arbetet. Det hon inte nämner här, men som brukar vara det enda konkreta, det är ju fler fritidsgårdar och sådana saker. Etableringsjobb nämnde hon här. Ja, men etableringsjobben, vi motverkar ju det. Vi tycker inte att det är en bra idé att ha den typen av särlösningar. Det har aldrig fungerat för. Man har haft lite olika namn på det där. Det har varit nystartsjobb och instegsjobb och vad det nu har kallats för någonting. Mm. Det funkar inte. Utan det är tuffa tag, repressiva åtgärder. Det är det vi behöver och det får vi på plats nu. Sen tar det tid med lagstiftning, så är det. Mm. Men att stoppa nyrekryteringen genom sossarnas politik, ja, det är märkligt att de inte lyckades stå under de här 8 åren som de ändå hade makten. Nej, det där köper jag inte alls. Jag tror, ärligt talat, jag tror folk fattar det. Jag tror inte att folk förstår att det vi behöver nu det är att bygga ut fler fängelseplatser så vi kan låsa in fler farliga människor. Det är det vi behöver göra. Mm. Hon nämnde bland annat att kommunerna inte har de resurser som krävs för att göra det här arbetet. Men här är problemet att både kommuner och regioner är ju hårt ansträngda av inflationen. Såklart. Och sen är ju det brottsförebyggande arbetet är ju inte primärt en kommunal angelägenhet heller för den delen, utan liksom det brottsförebyggande arbete, trygghetsarbete, det är ju en statlig angelägenhet i första hand. Men hon tänker med skolor, satsningar på liksom fritidsverksamhet och sommaraktiviteter. Ja, och man ska ha sommarlovsluncher och sånt. Mm. Det kommer liksom inte att... Om man tror att det kommer att lösa någonting så är det på samma nivå som jag kommer ihåg när Miljöpartiet föreslog att man skulle bekämpa gängkriminaliteten med komvux. Ja. Alltså det funkar, liksom. Det är inte det vi behöver. Så att det, sen är kommunernas ekonomi ansträngd, absolut. Så ser det ut. Statens ekonomi är också ansträngd. Hushållens ekonomi är ansträngd. Så att just nu har vi ett tufft läge, men det gäller ju alla. Ja, just. Du, ett av de utspel som du har gjort i media under försommaren, det var en debattartikel i Expressen den 13 maj som då fick rubriken "Mångkulturen har varit ett politiskt övergrepp". Och då skrev du bland annat så här, vi kanske har en bild på texten här. Från att ha varit ett av världens allra mest kulturellt homogena samhällen och ett av världens allra tryggaste länder har vi på kort tid gått till att bli det land i Europa där slitningarna och polariseringen idag är som allra störst. Och sen då så kom det här, skriver du alltså. Utvecklingen har inte skett av en slump utan är resultatet av ett decennier långt enträget politiskt övergrepp på det svenska samhället och svenska folket. Det är hårda ord där, vad menar du? Ja, det är precis vad det är. Alltså det är ju, man kan kalla det för experiment, man kan kalla det för liksom ett ideologiskt projekt. Men i grunden så är det ju ett övergrepp. Alltså man har förvandlat ett av världens tryggaste länder till det här kaoset som vi är idag. Och det har man gjort med berått mod. Alltså möjligen har det funnits ett inslag av naivitet här också. Det är möjligt, men i grunden så är det ju ideologi som ligger bakom. Alltså man har ju medvetet politiskt velat omdana liksom det här trygga, homogena lilla landet till ett mångkulturalistiskt land. Och resultatet av det ser vi idag. Och det, ingen vill ju stå för det längre. Jag tycker det var ganska uppenbart under Agendas partiledardebatt när alla räckte upp handen utom jag och sa att man är för att Sverige ska vara ett mångkulturellt land. Ja. Sen kunde ingen förklara vad man menade med det, utan alltså det handlar om att man ska inte dömas på grund av hudfärg och sådana saker. Det är inte alls det handlar om, utan resultatet av mångkulturen, det ser vi nu. Vi har begått samma misstag som många andra länder har begått tidigare. Vi har inte tittat på det, vi har inte lärt oss av historien. Tvärtom, vi trodde att vi var bättre, att vi skulle kunna klara det som ingen annan har klarat. Mm. Och så blev det så här. Ja. Ett argument som man hörde till åtminstone för några år sedan, det var ju att det skulle funka med sån omfattande invandring om vi bara tog emot dem på rätt sätt. Exempelvis kanske med större integritet och hårdare straff. Vad tror du om det här? Alltså, invandring har vi alltid haft och vi kommer alltid att ha invandring. Även när jag styr och bestämmer allt så kommer vi ha invandring. Mm. Men om man inte sköter invandringspolitiken, om man inte har en reglerad invandring. Du tänker volymer alltså? Volymer primärt, men också varifrån människor kommer. Ja, det är klart att det är en sak om det kommer 100 000 danskar. Mm. Det skapar nog inget större problem, åtminstone inte på längre sikt. Nej. Men kommer det liksom miljoner människor från då Mellanöstern och Nordafrika, då tar man hit Mellanöstern så blir Sverige mer som Mellanöstern. Jag tycker inte det är något konstigt. Mm. Jag tänker ändå att det här med de här ordvalen som du har här, det är ju ändå så att invandringen har genomförts av politiker
som har fått folkets mandat att föra den politik de vill. Hur tänker du här? Ja, men så är det ju. Alltså, det har ju inte skett, det är ingen dold agenda direkt. Utan det här har ju liksom skett egentligen helt öppet. Sen kan man väl då säga att det har inte varit någon vidare debatt om de här frågorna. Man har inte fått debattera det. Så att det folkliga mandatet har ju inte funnits där. Det är bara att väljarna har kanske prioriterat andra frågor när man har röstat och så. Just det. Men det är inte så att man har frågat folket i en folkomröstning om man vill ha det här, den här utvecklingen eller inte. Ja. Det borde man kanske ha gjort. Det har vi ju drivit ganska länge att man... Ja, vi drev ju, för det är bara några år sedan, vi drev en kampanj för att få till en folkomröstning om fortsatt alltså, asylinvandring till Sverige. En annan aspekt är ju, jag fyller i lite grann här bara, det är ju det att man har också tystat kritiker. Ja, men så är det ju. Ja. Alltså, debatten har ju inte förekommit. Och det var ju väldigt länge så. Alltså, det är ju först de senaste 5-6 åren, möjligen sedan 2015-2016 med det här värsta kaoset som uppstod. Sen dess har ju debatten varit liksom mer rimlig och mer på vår planhalva. En del har liksom vaknat upp ur den här väldigt naiva drömmen om ja, mitt Europa bygger inte murar och allt vad det hette. Vi ska öppna våra hjärtan och Sverige är jättestort och man kan bo hur många som helst här och sådär. Den synen har ju ändå liksom försvunnit idag, det är nästan ingen som har den längre. Tyvärr då 20-30 år för sent. Ja. Det är ju så att människor har ju röstat på er och nu är ni Sveriges näst största parti. Bland annat då för att man förväntar sig att ni ska stoppa invandringen. Och vi vet ju alla, och du har förklarat det flera gånger och dina partikollegor, att när Tidöavtalet kommer på plats så ska vi få en betydligt mindre flyktinginvandring. Arbetskraftsinvandringen har vi vet ju nu att den ska ju regleras ordentligt. Anhöriginvandringen ska bli svårare. Men vad vi märker här på Riks till exempel, det är att våra tittare, och jag är säker på att du möter också hos dina väljare, det är att människor undrar lite grann hur det kommer sig att vi fortsätter att dela ut uppehållstillstånd och medborgarskap. Och de här siffrorna är ju ganska, nu har jag inte de exakta siffrorna, men det är ju reella siffror. Både uppehållstillstånd och medborgarskap. Börjar inte det här bli besvärande för dig och för regeringen? Eller? Börjar bli, det har varit besvärande under många, många år att det ser ut så här. Och det, vi lever ju fortfarande med gammal lagstiftning. Det måste man ju förstå. Det tar tid att liksom förändra lagen. Sen har vi också en situation, och det ska man ha klart för sig, att väldigt många av de som får uppehållstillstånd nu, det är ju ukrainska medborgare. Ja, okay. Två tredjedelar till och med, tror jag. Så att det är ju liksom, och det är ju rätt så rimligt. Det är ändå vårt närområde. Så. Ja, det är inte den typen vi pratar om. Nej, precis. Alltså, men man ska också ha klart för sig att Europa upplever just nu ett enormt tryck. Alltså, det här, vi är inte på 2015 års nivåer, men några år tidigare. Alltså, det är ett jättetryck nu, men de kommer inte till Sverige. Det gjorde man förr. Det visar, tycker jag, eller hävdar jag, att signalpolitik spelar roll. Alltså bara det faktum att vi har aviserat nu att det kommer att bli tuffare. Vi kommer att knyta välfärden närmare medborgarskapet. Det blir tuffare att ta hit sina anhöriga, då måste man betala för det. Det där har betydelse, så att nu är det andra länder i Europa, Belgien, Österrike, Tyskland, som upplever det här jättetrycket. Men inte Sverige än, ska sägas. Men jag hävdar att det beror på att vi har liksom lagt om signalerna. Vi har signalerat att det här kommer att hända saker. För jag minns när jag intervjuade dig här i julas, strax före jul, då så kom vi in på det här ämnet och då sa du där att en sak som du ångrade var kanske att ni inte hade tagit upp frågan om ett moratorium för medborgarskap i förhandlingarna inför Tidöavtalet. Skulle det vara omöjligt att lyfta den frågan? Alltså moratorium är ju... Ett tillfälligt stopp då, tills man får nya regler på plats kanske. Då. Exakt, och vi tittar på det. Vi tittar fortfarande på det. Problemet är ju att alltså, uppehållstillstånd och medborgarskap, det är ju myndighetsbeslut. Det vill säga, det är inte politiker som sitter och liksom stämplar papper och skriver på det här, utan det är myndigheter. Myndigheter följer lagen. Ska man ha ett moratorium, då kräver det sannolikt lagändring. Det tar tid. Okay. Så att det är förmodligen inte genomförbart. Men det man däremot kan göra, det är att reglera hur myndigheterna prioriterar. Jag tycker till exempel att man borde signalera i sin styrning av myndigheterna att vi ska inte prioritera nya medborgarskap, utan man ska prioritera andra saker på Migrationsverket till exempel. Alltså är det en arbetsprioritering? Ja, man ska låta lägga dem på hög? Ja, alltså det är ju möjligt att göra från regeringens sida. Sen gör ju ändå myndigheten det man tycker är rimligt utifrån gällande lagstiftning. Men regeringen skulle kunna vara tydlig och säga att vi tycker att det här är mer prioriterat framför det här. Till exempel då återvandring eller den typen av verksamhet skulle man kunna tänka sig. Men har du och ditt parti lyft det här med regeringen?
Hela tiden. Okay. Det gör vi. Men som sagt, det är ett problem och det är ett jätteproblem. Och det är ju besvärande såklart att det här fortsätter trots att vi är fyra partier, majoritet i riksdagen, som vill någonting annat. Ja. Men det kommer att hända saker. Mm. Visst. Det viktiga tycker jag är att man fokuserar på att få ny lagstiftning på plats så snabbt som möjligt. Ja, just det. Vi har, till exempel så har vi pratat om snabbspår i vissa saker. Så att, okay. När vi tittar på den nya migrationslagstiftningen, det ska ju utredas, så är det alltid. Lagstiftningsprocessen ser ut så. Mm. Men man kan utreda vissa saker snabbare, till exempel då de här medborgarskapskraven. Så att man gör det snabbare, man bryter ut de här delarna. Det har ju kommit en del, för nu när de här utredningarna då faller på plats, det är pressträff och så presenterar man en utredning. Det brukar ju vara liksom att det ska ta ett år. Mm, och det har ju kommit en del undran där, liksom, ska det behöva ta så mycket tid? Ofta gör det ju det. Ja. Jag vill nog ändå hävda att vi pressar på så mycket det går, att vi försöker liksom att korta ner tider. Mm. Sen är det mycket som ska göras. Just nu är det brist på utredare. Alltså vi gör så mycket så det är svårt att hitta liksom kompetens för att göra alla de här utredningarna. Så att det kommer att hända saker. Is i magen. Ja, det är bra. Absolut, jag har is i magen. Men någon som inte har is i magen, det är Kajsa Dovstad, borgerlig ledarskribent i Göteborgsposten. Och jag satte själv kaffet i halsen när jag fick se det här. Kajsa Dovstad då, i Göteborgsposten, nu har jag inget datum här, men ganska nyligen. Mm. Jimmy Åkesson sviker sina väljare med medborgarskapsfrågan. Ingressen, 20 000 medborgarskap i kvartalet beviljas till unikt låga krav. Reformerna dröjer. Det är knappast vad någon tänkte sig att ett sverigedemokratiskt regeringsinflytande skulle innebära. Och sen skriver hon i artikeln ganska mycket text. Tidepartierna arbetar på att ta fram direktiv till en utredning som ska tillsättas i höst. Sen ska utredaren lämna ett betänkande. Betänkandet går på remiss. Vi kan ta nästa bild på en gång. Till sist då, sista meningen, näst sista raden. Med lite politisk vilja och kraft hade de kunnat ändras betydligt snabbare, det vill säga reglerna för medborgarskap. Har de fel? Att det hade... Jag tycker ändå hon beskriver svensk lagstiftningsprocess på ett väldigt ypperligt sätt här. Så det är så det fungerar. Så ser lagstiftningsprocessen ut. Vi kommer inte runt den. Nej. Det man kan göra det är att försöka få till snabbspår för vissa saker. Mm. Men det går liksom inte att ändra lagen snabbare än vad vi gör. Det är i princip omöjligt. Sen finns det vissa speciella tillfällen med i kriser och så. Mm. Pandemin är ett exempel på det. När liksom det finns en enighet i riksdagen kring någonting. Då kan det gå snabbare, för då blir det liksom ingen politisk konflikt. Det här är ju konfliktfrågor. Då kan du liksom inte runda den här processen. Det går inte. Hur menar du då att det är konfliktfrågor? Nej, men det finns ingen enighet kring sakerna. Okay. Då blir hela riksdagen enig. Ja, då blir det inget bråk om man snabbar på en process. Skulle man göra det här så skulle det går inte. Det går helt enkelt. Och hur ser det ut inom Tidöpartierna här då? Håller de andra, alltså regeringen, om du kommer och säger att nu det här börjar kännas besvärande, ska vi inte göra vad vi kan för att skynda på? Håller de tillbaka här eller? Nej. Alltså de vill skynda på det här, okay, så mycket som möjligt. De förstår också varför vi vann valet. Ja. Vi vann inte valet på sjukvårdsreform eller de sakerna som vissa partier liksom drev som sina främsta frågor. Utan det är migrationspolitiken, kriminalpolitiken, bränslepriserna. Det var det som gjorde att vi fick liksom de här mandaten som behövdes för att få majoritet i riksdagen. Mm. Där måste man leverera, det vet regeringen. Mm. Så att det är inte så att någon håller emot. Utan svensk lagstiftningsprocess är långdragen, den är krånglig. På gott och ont ska sägas. Alltså, vi har ju också sagt att det som ska göras på riktigt. Det ska bli bestående. Ja. Och då måste man, om man då rundar lagstiftningsprocessen och liksom snabbar på saker eller försöker... Så här, risken är ju då att Gud förbjude, men risken finns ju att Socialdemokraterna får makten efter nästa val och bara river upp allting igen. Ja, ja. Vi ska göra det ordentligt. Mm. Så vad vi ska tänka här, det är kanske då att det vore ingen bra idé för Sverigedemokraterna att så fort man får inflytande över regeringsarbetet så ska man börja kräva att man ska runda lagen. Det vore liksom... Jag tycker att det finns ingen anledning till det. Sen är det frustrerande, men som sagt, vi lever ju med en gammal lagstiftning som liksom har gällt i decennier.
man kan inte rimligen skylla oss för det, utan det är faktiskt de som har haft makten i decennier som har sett till att vi befinner oss i den här situationen. Vad som också är problematiskt här lite grann, och jag säger inte att det löser det problemet med lagen, absolut inte, men det är ju det att det har ju kommit en del granskningar av Migrationsverket som har visat på att det finns ju anledning att tro att många uppehållstillstånd, då kanske de människor som nu får medborgarskap, de har tilldelats på ganska dåliga grunder. Mm. Mm. Vilket nu leder till att vi får människor som är svenska medborgare. Så är det. Som inte borde vara. Så är det. Men jag pratade om snabbspår tidigare. En sak som vi har då krävt eller föreslagit, eller hur man ska uttrycka det för regeringen, det är ju att man bryter ut till exempel den här delen med hur länge man ska ha bott i landet för att kunna få medborgarskap. Idag är det ju så 3-4-5 år. Vi vill att det ska vara 8 år. Kan man bryta ut det och snabbt lagstifta om den saken, då köper vi ju 3 år. Och då kan utredningen ha sin gång sen, för de nya reglerna är på plats. Just det. Jag hoppas att det är möjligt att göra så. Men det är inte så att vi inte vill det här. Tvärtom, jag har hållit på i snart 30 år med det här, bara för att få det här på plats. Liksom. Så att det är ju för desto bättre. Ja, nu tycker jag att jag har frågat dig ordentligt om det, så ingen kan komma och säga att vi inte ställer kritiska frågor till Jimmie Åkesson här på Riks. Om vi går tillbaka till det här med mångkulturen som du kritiserade, så var ju du då som sagt den enda partiledare vid partiledardebatten som inte tyckte det var bra att Sverige skulle vara ett mångkulturellt land. Jag minns inte exakt hur frågan var ställd. Men... Så om vi avslutar här med att höja blicken lite grann. Sverige, inte mångkultur, okej. Okay. Men vad ska vi ha då? Hur ser ditt framtida Sverige ut? Vad har du för vision om det är Sverige som våra barn ska lämna över till sina barn? Jag tänker Magdalena Andersson sa att i SD-Sverige så är alla stöpta i samma form och är precis likadana. Och det är inte det handlar om. Tvärtom skulle jag säga. Sverige är ju, vi är ju väldigt kollektiva, men vi är också väldigt individualistiska. Ja. Och det måste man bygga på. Alltså, Sverige före den här liksom mångkulturen som vi nu ändå har haft som dominerande liksom i botten av svensk samhällsutveckling i 40 år. Det var ett tryggt, ganska homogent land. Ja, visst. Där vi, liksom, vi pratade samma språk, vi kunde alla relatera till vår gemensamma historia. Mm. Det fanns en liksom, inre solidaritet i det svenska samhället som har möjliggjort då att vi kan ha liksom, världens kanske mest utvecklade välfärdsstat, välfärdssamhälle. Mm. Det är det där jag vill tillbaka till. Det går inte att skruva tillbaka tiden till 50-talet, men man kan liksom, lyfta det som var bra. Sammanhållningen, det gemensamma projektet. Den här liksom att vi lyckades ta bort konflikten mellan arbete och kapital. Ja, just det. Och liksom att man hittar någon slags gemensam väg och förstår att vi är beroende av varandra. Det där vill jag ska prägla Sverige i framtiden. Det är det jag jobbar för. Vi slår vakt om vår unika välfärdsmodell. Vi ska vara ett tryggt land där man vågar gå ut igen på gator och torg även när det är mörkt ute utan att vara rädd för att bli misshandlad eller knivmördad eller skjuten eller våldtagen eller vad det nu kan vara för någonting. Det är det där som är liksom visionen, ett tryggt sammanhållet Sverige helt enkelt. Men vad skiljer då dig från de liberaler som säger ungefär att människor kan ha vilken kultur de vill så länge alla följer samma lagar och lever enligt samma regelverk? Ja, fast det fungerar ju inte så, därför att framförallt när man tar hit väldigt många människor med, liksom, de bär ju med sig värderingar. Det betyder ju att ju större den gruppen blir med gemensamma värderingar, desto större blir också deras inflytande över lagstiftningen. Lagstiftningen är ju inget statiskt, den ändras ju hela tiden. Ja. Och mångkultur är ju i grunden en idé om att samhället ska bygga på olikheter. Det vill säga att man ska ha olika rättigheter för olika grupper i samhället, olika kulturella grupper. Muslimer till exempel, de ska kunna utöva sin familjerätt utifrån sharia-lagstiftning och inte utifrån den gemensamma lagstiftningen och sådär. Och det är det liberaler liksom inte förstår, för de ser inte de här kollektiven, de ser inte människans behov av tillhörighet på det sätt som vi gör som konservativa och nationalister. Så att, vi har ju prövat deras samhällsmodell nu, det blev så här och nu måste vi bort från den. Alltså jag tänker bland annat att ert problem det är lite grann att ni får nu hantera samhällsproblem som ni har jobbat för i 20 år att vi aldrig skulle behöva ha, om du förstår vad jag menar. Ja. Men nu sitter vi där vi sitter. Ja. Och
liksom mångkultur, ja, ska man bygga moskéer runt om i Sverige till exempel? Vad tycker du? Tycker jag absolut inte. Okay. Att man, alltså det beror på vad man menar med en moské. Alltså att, ja, en sån stor, tydlig, synlig moské. Nej, men det är de här komplexen. Det tror det är det. Om man frågar folk i allmänhet så säger man, ja, men vi är för religionsfrihet. Man ska kunna tillbe vilken gud eller vad det nu är man vill och så. Även muslimer naturligtvis. Ja, men det, vad jag vet så finns det ingenting i vare sig Koranen eller andra liksom heliga skrifter inom islam som säger hur en moské ska se ut. Varför kan man inte ha mindre liksom, moskéer om man nu ska ha en bönelokal? Varför måste man bygga de här monumenten med liksom, höga minareter och man måste ha böneutrop och sådana saker? Det där är ju, det splittrar bara samhället. Vi ser ju det där de här moskékomplexen byggs. Där flyttar muslimer in och svenskar, icke-muslimer, flyttar ut. Det är inte mångkultur, utan det är ju särkultur snarare. Det här är ju svåra frågor. Alltså. Och en sak som har diskuterats en hel del under våren, det är ju det här med demografi. Och de dramatiska demografiska förändringarna. Och nu så är det naturligtvis så att nu har vi en regering med hjälp av er som vill stoppa invandringen. Men många människor tänker också, kommer det gå liksom att återskapa ett sammanhållet samhälle med så stora invandrargrupper som kommer från så främmande kulturer? Ja, den frågan ställer jag mig varje dag. Ja. Är det ens meningsfullt att hålla på med tanke på hur långt utvecklingen har gått? Jag landar alltid att svaret är ja. Alltså, vi kan åtminstone bli mycket bättre. Ja. Jag tror ju, alltså, jag är ju för en öppen svenskhet. Jag tror att man kan anpassa sig till en ny kultur. Kanske inte som första generations invandrare, men om man har krav på sig att uppfostra sina barn utifrån liksom normer och värderingar som råder här. Om svenskt utbildningsväsende är tydlig med vilka normer och värderingar som råder. Om man ställer krav på att ska du kunna tillgodogöra allt som samhället erbjuder, då måste du också bli svensk, eller åtminstone så svensk du kan bli. Kan man ställa den där typen av krav, då kommer åtminstone många fler än hittills att anpassa sig till det och bli en del av samhället. Sen kommer det alltid att finnas de som inte tillhör. Så är det. Ja, jo, men ju färre de är, desto bättre. Det är nog så man ska se det snarare. Ja. Det står väl någonting i Tidöavtalet om att man ska börja alltså uppmuntra frivillig återvandring. Hur ser du på det här? Handlar det om ekonomisk uppmuntran? Eller? Ja, framförallt är det ju det, men att man överhuvudtaget liksom ställer frågan till människor som lever på bidrag här och har gjort så i åratal. Så att, ja, men det kanske är bättre att ni flyttar hem. Det är ju tryggt i ert hemland nu. Ni kanske ska bo där istället och här kan ni få en peng med er och vi kan hjälpa till att administrera liksom det där. Vi kan hjälpa till med att hitta bostad och att ni kommer på plats hemma i det gamla landet så att säga. Det där gör ju nästan alla andra länder i Europa. Vissa gör det väldigt framgångsrikt, dessutom Danmark är inte jätteframgångsrika, men ändå, de jobbar med det. Storbritannien jobbar med det. Politisk vilja är underskattat, det hävdar jag många gånger. Visar man bara politisk vilja så går det. Väldigt många människor har inte funnit sin plats här. De lever kvar här trots att det är tryggt i hemländerna för att ja, men det kanske deras släkt bor här. De har det ganska gott ställt jämfört med hur man skulle ha det i sitt hemland och så. Det är den typen av mekanismer som gör att man blir kvar, inte för att man egentligen trivs i Sverige. Nej. Eller för att man tillhör. För det märkliga är ju lite grann, om man ska bara spekulera lite kring det slutar, det är det att många alltså invandrarungdomar idag, de lever ju ett kulturellt vakuum. De tappar ju sin hemlandskultur och vi har precis fått höra att de är betydligt sämre på att läsa svenska i skolan till exempel. Och många hamnar i missbruk och i kriminalitet. Är det så bra för dem att bo i Sverige egentligen? Förmodligen är det ju inte det. Alltså, de tillhör ju inte. Och vi pratar om utanförskap och det är lite subjektivt det där, vad man menar med utanförskap. Mm. Du har ju väldigt många människor idag som rent fysiskt befinner sig i Sverige, men mentalt är de inte i Sverige, kulturellt är de inte i Sverige, utan möjligen så är de då i en annan kultursfär någonstans, eller så är de någonstans mitt emellan i det här vakuumet som du pratar om. Och det beror ju på att samhället inte har varit tydligt att nu bor ni i Sverige. Anpassa er eller flytta hem.
Mm. Det är den signalen man skulle ha fått direkt när man flyttade hit. Mm. Det fick man inte. Mm. Och då blir det så här. Om vi avslutar med ännu en konkret fråga. En sak som diskuteras nu i samhället, det är då det här förslaget som ni har kommit med, att exempelvis lärare och vårdpersonal ska ange när de då stöter på människor som är här illegalt. Och då verkar det som att de här yrkeskårerna, åtminstone deras företrädare ska vi säga, jag har inte pratat med alla de som jobbar där ute, de är ju kraftigt emot det här. Vad tänker du om det här? Deras motstånd? Jag kan ju förstå att man är emot det, därför att det är inte deras jobb att vara poliser, utan det är egentligen andra myndigheters ansvar. Mm. Men likväl så är det ju en fullständigt orimlig hållning som Sverige har idag. Om du kommer in på ett sjukhus idag med en skottskada, då måste du anmäla det som personal där. Och om du kommer in och uppenbart är illegal invandrare, uppehåller dig illegalt i landet, som lever i skuggsamhälle, kanske lever i kriminalitet eller i någon klansamhälle eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Det är helt orimligt att man inte måste anmäla det till berörd myndighet. Ja. Sen tror jag när vi pratar lärare till exempel, det är inte läraren som anmäler det, utan det är i så fall som utbildningsförvaltningen i den kommunen som har det ansvaret. Det är inte så att varje enskild lärare kommer behöva göra det. Det var någon som skrev just det till mig då, faktiskt, en lärare som sa. Ja, men så är det ju. Så det är inte, visst, det låter ju hemskt, angiverisamhälle och allt vad det är. Men ärligt talat, vilket samhälle vill vi ha? Vill vi ha ett samhälle där människor lever illegalt? Vi har alltså tiotusentals människor som är här illegalt idag. Mm. Vi har kommuner som uppmuntrar det genom att ändå erbjuda välfärd till människor som uppehåller sig här illegalt. Det är ju helt bisarrt. Ja. Fullständigt bisarrt. Mm. Självklart är, har du inte rätt att vara i Sverige, så ska du inte heller vara i Sverige. Det är så enkelt. Men för att det ska bli meningsfullt så måste vi sen i alla fall kunna få ut dem som inte ska vara här. Ja. Och Migrationsverket inte klarar det med tanke på den där granskningen som jag pratade förut, det som bland annat handlar om förvaren. Mm. Då blir det där ett slag i luften så att säga. Ja, det blir det ju, men jag tycker ändå, så när jag pratar med statsministern, pratar jag med ganska ofta, jag pratar med migrationsministern ibland, biståndsministern. Mm. Nu finns det en politisk vilja att faktiskt också verkställa utvisningar på riktigt. Ja. Det har ju saknats, hävdar jag, länge. Man hänvisar till så här verkställighetshinder och länderna som de ska utvisas till vill inte ta emot dem och så där. Och det är säkert så. Men det finns ju verktyg som vi kan använda då. Biståndet som påtryckningsmedel till exempel är oerhört effektivt. Mm. Annan diplomati. Så vill man bara, då går det att lösa. Mm. Okej, jag tror vi slutar där. Intressant. Och Jimmie Åkesson, stort tack för att du ville komma hit ikväll. Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat på Kvällspasset. Vi är tillbaka på onsdag, dagen efter nationaldagen då, som är på tisdag. Men Riks fortsätter naturligtvis under hela helgen att lägga ut program. Ha det så bra.